Larven. Larven är en stafett. Börja med att markera två linjer med cirka 10 meters mellanrum. Dela in deltagarna i två lag genom stensaxpåse. Varje lag ställer sig inne i larven vid startlinjen. På signal så ska laget så snabbt de bara kan transportera sig inne i larven fram till nästa linje. När de kommit fram till linjen ska de snabbt vända sig om inne i larven och gå tillbaka till startlinjen. Det lag som först har tagit sig över startlinjen vinner.